Hör B. Hör B. Har du lagt in dem också där till eller? Ja, men det är ren stöld. Och det är på den här, det hittar gott. Den är bra gjort, tycker jag. Den är gjort en bra, tycker jag. Och så var det en som heter Dan som börjar med den. Vi hittade den där, han stoppade in en sån här en stump armeringsjärn och såna mutter eller vad det var. Och så kallade vi den installationen och så byggde jag vidare på den. Och det skrev du hittade den i kanalen då? Ja, runt den här slusskuren där. Ja, det är hjulet som sitter där. Det heter över rysskran i och för sig. Nu blir det film om filmen. Och så när barnen kom in så skrattade de. Nej, men jag såg att det var en respons ifrån dem då. Vuxna eller lite fnysande på ett annat sätt. Vad berättade jag för Peter att det var på det sättet? Nej, långt ifrån. Ja. Han är bra musik bak där, Mozart. Står in och tittar när det var ett just då, de har ju en bok som står där. Det var ett program där det var en design. Det var första bokvalet. Står in.